Okej, hörni, så ni alla vet nog vem Pontus Rasmusson är. Och om ni inte gör det, då kan ni fan gå ut härifrån nu på direkt. Och om ni vet vem Pontus Rasmusson är, vet ni förmodligen att han har blivit bannad från YouTube. Och ja, han har det. Men det finns en grej han inte gjort, och det har blivit bannad från TikTok. Så jag och... jag och Henry ska reagera på Pontus Rasmussons TikTok. Vi börjar nu på direkten. Guys, jag har precis blivit prankad av min mamma. Jag vaknade upp så här till hennes nya YouTube-kanal. In och kolla på videon. Hon och jag är bäst prankad. Hon bara, jag vill inte se så. Men, what the f... Alltså, han ser fan förstört ut. Alltså, W Carina. Hi Barbie. Hi Ken. Jag trodde han... Alltså, du vet väl att du har blivit bannad? Alltså, vill du bli bannad på TikTok också, eller? You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. Hoppa! Alltså, det är en kille med en peruk som hoppar upp och lever fjärig. Yo, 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 det är Pontus här. Nu finns... Yo, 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 det är Pontus här. Jag låter Barbie Girl ute på Spotify. Men jag låter Barbie Girl. Tillsammans med flickvännen, så in och lyssna på Barbie. Tillsammans med flickvännen, okej, what the f- När fick du en flickvän? Din docka, va, eller? In och lyssna på Barbie Girl, let's go! Jag trodde... Nej, det... När du försöker plocka upp något, men missar flera gånger. Excuse me, what the actual f- Alltså, du kan ju sätta dig på marken, använd dina... Han har ju ben, snälla. What the fuck is this piece of shit? Jag klockan 2 på natten som använder en random TikTok som ficklampa för att hämta snacks. Av alla TikToks du kunde välja, väljer du din TikTok. Och det är ju inte nog med den TikToken. Det är världens sämsta TikTok. Chilla. De där barnen, de bara... Alltså, vi vill inte vara kvar här längre. Kan du gå? Sanskar, gör en Fortnite-dans som din mamma kämpar mot cancer. What the fuck? Nej, men... Titta på gullhund. Okej, okay, vänta. Yo, jag älskar din parfym. Får jag testa? Men shut up. Yeah. Jag tror den är trasig. Nej, det var bara du som sköt den på i luften. Snälla, du parfymerar inte ens dig själv. Du parfymerar i luften. Varför stirrar du på mig? What's up, Riri? Hallå, Rocky. Zovem samo da ti kažem, ostavljam te. Ne zanimaš me. Vänta, ska det här likna dig, eller? Vad fan? Relationship status in 2020. Big comeback with your ex. I took a few, slimy one or two. I know when I hide a plane, that can only mean one thing. Hey yo, what the f- Om jag skulle vara där inne och se han grabben dansa, jag skulle jag fan gå. Jag skulle inte ens gå. Jag skulle ta fram min... Någon i din familj säger åt dig att flytta på din bil för att du blockar deras på uppfarten. Men vad? Det är din egna familj. Kan du inte bara flytta på bilen om det är din egna familj? Even in the midst of doubt, life is worth living. Hennes, bara som vet, Pontus, du fejkar väl inte, vänta, vem har dött? Hans karriär. Oh my god! Där kör vi det där, fan.
Jag tycker så synd om hans bror som måste ha en, alltså, måste ha Pontus som brorsa. Träffar en tvättbjörn. Ser det där ut som en tvättbjörn? What the fuck? Not hard to blame, that can only mean one thing. You know what I like. I've been phone, new picture, open, hey. Hope they're ready, Pontus Rasmus got a money, baby. Han är fan helt röd i ansiktet. Send it to my phone like I'm not forget. Pontus Rasmus got them motivated. Videon där jag berättar mer om hur jag känner finns på. Dela med mig av min psykiska ohälsa. Var ett stort steg för mig. Det var inget som jag tänkte att jag skulle göra, för ni kan väl se mig som den här glada killen liksom hela tiden och... Ja, det gör ni. Ingen ser det som en glad kille. Alla ser det bara som en... Har jag waffel date med mamma? Hej mamma! Boy! I waffeltid! Ja, ta din mamma! Du borde ju ta dit din docka istället. Boy! Köper en flygbiljett till platsen och filtret bestämmer. Arrived at your destination. Ashley! Look at me! De där fattar ju fan ingenting vad som händer, alltså på riktigt. De bara, kan vi fortsätta gå nu kanske? Ni blockerar vägen. Ashley! Ja. Look at me! Nej, nu orkar inte jag med det här längre. Jag orkar inte med längre. Like och prenumerera om ni vill att Pontus borde bli bannad på TikTok också. Och hej då.